så jävla seg idag, alltså det är tisdag och det är en skitseg dag. Men jag ska göra något som jag har snackat om jävligt länge nu. Shit, inte svära i videon, fy på dig Kim. Jag ska fan ta, nu svor jag igen. Jag ska ta mig städa nu, jag ska fåglarna städa nu. För det är ju fan stökigt. Överallt här. Stökigt, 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 stökigt här, stökigt där. Hallen, stökigt. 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 Nej, inte så stökigt. Fett stökigt. Alltså. Jag tänkte jag börjar med toaletten först. Jag börjar med äckligaste först. Och jag ska fixa handfatet också för att den blir ju översvämmat här. Kolla här liksom när man spolar vatten. Det blir typ så här översvämmat här. Det ska jag fixa. Problemet är att jag vet inte hur man... Alltså man måste typ så här öppna upp här. Kolla här, Emelies alla jävla smink. Hon ska köpa en hylla och ställa där. Så jag ska flytta på den där. Så ska någon hylla med smink där istället. Men ja, man måste få ut den här lådan. Och jag vet inte alls hur man gör det. Okej, så det vänder ju ganska snabbt det där med att fixa avloppet. Alltså jag ska lova mig själv. Jag ska aldrig någonsin göra sånt där själv igen. För att allting jag rör och skruvar fast igen blir bara fel. För typ såhär, för ett tag sedan så hade vi stopp i handfatet här. Och jag skruvar loss rören där nere och fixar allting. Sen när jag skruvar fast allting igen så började det läcka från röret. Och det visar sig att det var en skruv som inte typ så här lossnat eller blivit löst att man blev tvungen att fast den hårdare. Men nu är handfatet in på toan inte alls samma sak. Jag fick loss alla rör. Gjorde exakt så. Alltså, jag måste berätta det. Jag fattar inte hur man får upp de här jävla... Alltså... Hur fan man fick loss den här jävla lådan. Den sitter ju liksom fast här i. Så jag googlade fram in på det företaget som har byggt badrummet. Och de har till och med lagt ut en guide hur man får ut de här jävla lådorna. Så det fixade jag nu i alla fall. Man fick ta i lite så lyckas man få loss den. Men jag lyckas rensa rören och allting. Och det var förresten sjukt jävla äckligt. Men sen jag liksom ska skruva fast rören. Jag skruvar fast det så som det var. Exakt så som det var. Men ändå så läcker det. Typ som att det blir stopp där i. Och typ så här läcker utanför istället i röret, den här tjocka delen. Så jag bara, jag ger upp, nu felar mig, eller jag skiter istället. Så nu får det komma så här jävla tekniska som är bättre än mig och fixa hela skiten. Så jag ska lova mig själv nu. Jag ska aldrig fixa något sånt där skit igen. Jag ska felanmäla det direkt istället. Skriva att det är stopp i handfatet och de får fixa skiten. Jag tänker inte röra det igen. Usch! Jag får fortsätta ställa allt annat nu för de lär ju inte komma förrän imorgon. Alltså... Alltså jag blir så jävla... Alltså jag kan inte hantera sånt där. Man typ... Alltså... Det går åt helvete. Så man går runt och grubblar över sig själv. Bara fan, varför jävla skit. Och sen typ såhär, den sista lådan där, den gick inte alls för bort. Men jag typ gjorde som den första lådan, bara typ slet sig, gick så här, säkert sönder eller någonting. Men när jag fick loss den så kunde det vara lite lättare att använda den här hinken. Och så skruvade jag om här i röret och försökte fixa. Men nu är det ju fortfarande stopp här nu. Det tar ju evighet för vattnet att typ åka ner. Det blir ju typ värre nu än det var första gången. Så... Problem. Så ja, man kan fixa det på något sätt också. Vi har ju i och sig en vad fan är den nu då? Vi har en sån här. Men jag vet inte om man kan använda den i handfatet. Jag ska testa i alla fall se hur det går. Lär väl säkert spruta vatten så in i helvete. Alltså det luktar fan avlopp här inne nu. Men jag stänger här. Och så tar jag och städar lite här istället. För här är det också stökigt så in i helvete. Behöver jag inte skämmas när det kommer in folk här och ska fixa avloppet. Jag är ju på att glömma. Det är klart jag måste visa er vad jag gör för maträtt. För jag äter ju inte spaghetti och köttfärssås idag. Och inte hamburgare heller. Det är en ny maträtt som jag och Emelie brukar äta
på söndagar typ. Oj, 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 nu rinner den ner. Nej, men titta, vad är det här för någonting? Det här är crème fraîche som vi ska koka upp. Här har vi pasta. Men vad ska vi ha i crème fraîche då? Frågar ni då. Ja, du. Här, bacon, såklart. Så jag har bacon som vi blandar med crème fraîche och pasta. Och det är snabbt att tillaga. Och det är mums, mums. Jag ska ta och avsluta dagens vlogg här, faktiskt. Jag fick inte så jättemycket städat idag, men vi kan ju säga så att det låter det vara så här. Och så får vi ta en efterbild imorgon istället, för imorgon lovar jag att städa klart. Ska försöka i alla fall. Alltså jag är lite sån att jag säger jag ska göra, alltså städa är ju fan ett tråkigt som finns. Och säger att jag ska städa, så städar jag lite och sen typ tröttnar jag och hittar på något annat ställe. Typ som nu har jag tittat på film, jag vet inte, två filmer han jag ser i alla fall. Men jag ska ta och sova nu. Jag ska tacka er för att ni har tittat på den här vloggen. Så syns vi i nästa vlogg. Tack så jättemycket. Jag har en ny dag imorgon. En ny rolig dag ensam här. Och jag har faktiskt planerat med lite vänner nu. Så på lördag hände lite saker. Förra lördagen skulle det varit inflyttningsfest. Men det blev inställt. Men denna lördagen ingen inflyttningsfest. Men det kommer hända lite saker i alla fall. Men tack så jättemycket för att ni har tittat. Så syns vi igen i nästa vlogg. Det är ju din första skoldag. Ja. Min underbara Emily ska börja skolan. Äntligen. Lägg av. Nej, men det är bara upprop du ska på. Ja. Och sen åker du tillbaka till Göteborg. Men jag är så cool så att det är liksom ingen, alltså jag kan ju prata för mig själv med det. Ja. Så. Men jag ska möta vänner. Ja, jag är nervös för din skull. Alltså tänk om du inte hade